Hallå, hallå! Kristoffer från Guiden om elbil här. Idag ska vi ta en titt på en laddbox som är lite speciell och är lite mer unik än de övriga laddboxar som vi brukar titta på här på kanalen, nämligen CTEK Njord Go. En portabel laddbox. Och jag ska säga på en gång här nu att det är CTEK själva som har skickat den här till mig så att jag ska kunna göra den här recensionen. Och i och med det så tycker jag att vi kör igång. CTEK Njord Go är en laddbox som klarar upp till 11 kW, 3-fas 16 ampere. Ingenting ovanligt för en elbil att klara av idag. Det är standard att en elbil ska göra det. Många hybrider klarar också av 11 kW idag. Den har en mobilapp som man kan koppla med till boxen, antingen via Wi-Fi eller Bluetooth som vi ska ta en titt på senare. Där gör man alla inställningar för laddboxen. Man kan ställa strömstyrka och sådana saker. Vi har en vanlig 5 meters kabel som går här som man kopplar till bilen. Vanligt typ 2-uttag, ingenting konstigt där. Passar alla elbilar. Men sen har vi den här unika kabeln på andra sidan som är 1,5 meter lång. Som går upp till ett rött trefasuttag. Och det här trefasuttaget är ett vanligt standard CE-uttag, 400 volt. Finns vid många industrier, gårdar och där som brukar ha trefas 16 ampere. Och den här laddboxen har även stöd för både en- och tvåfas också ifall det är det man har. En annan kul grej med just CTEK Njord Go är att det är faktiskt den enda portabla laddaren som kan ge avdrag för grön teknik. Det grön teknikavdraget är det här avdraget som vi har i Sverige som står för 50% av kostnaden när du köper en laddbox. Jag ska prata mer om det senare för att jag säger kan här om ni märkte det. Och det är för att i nuvarande installation så skulle det inte vara giltigt för avdrag. Så det är viktigt att man håller lite koll på det, för då sparar man ju en hel del pengar. Det jag har gjort här nu, det är att jag har satt den här på en spik som redan satt på fasaden. Så jag bara hängde upp laddboxen här jättesmidigt. Men det följer ju såklart med väggfästen så att man kan göra en fast installation. Och det finns också fler väggfästen att köpa så att man kan ta med sig laddboxen till flera olika ställen. Vilket är lite tanken med den såklart. Mobilappen som följer med ser ut så här. När man inte har lagt till en laddare här så trycker man på plustecknet här och så väljer man en Njord Go och sen så kopplar man upp till laddaren via Bluetooth och så har man en liten pairing code, alltså en parningskod som följer med i köpet av den här som man använder för att koppla upp sin laddare. Men när man väl har gjort det så kommer man åt den här vyn och man kommer åt alla inställningar. Och det första jag skulle rekommendera att man gör det är att man scrollar hela vägen ner hit till Wi-Fi. Och här så väljer man det Wi-Fi som man har och så kopplar man upp laddboxen och sen uppdaterar man mjukvaran på den. För det är alltid bäst att ha den senaste mjukvaran och CTEK släpper ständigt nya mjukvaror till just den här. Jag hade till exempel en när jag fick den här. Det tråkiga är att mjukvaror kan inte uppdateras över telefon och Bluetooth utan den måste vara kopplad till ett Wi-Fi för att kunna uppdatera mjukvaran. Det är lite tråkigt. Jag har normalt ett ställe, står och använder den här på, i ett garage. Där har jag inte någon tillgång till Wi-Fi. Så där har jag fått improvisera och så har jag fått dela internet från telefonen och på så vis kunnat få tillgång till den nya mjukvaran. Men om vi tar en titt i appen här så laddar jag just nu i 6,4 kW. Jag har laddat upp 3,3 kWh sedan jag påbörjade laddningen och jag har laddat i 31 minuter. Vi har laddningshistorik här och igen, laddhistorik. Ni ser ju att jag har inte så många laddningar här och det är för att även laddhistoriken behöver Wi-Fi för att kunna sparas ner i appen. Vilket jag tycker är jättedumt. Den borde ju bara gå via Bluetooth direkt. Men så är det inte fallet. Jag har som sagt inte kört med Wi-Fi förrän i slutet på förra året och början på nyår här. Och det är därför jag inte har någon laddhistorik. Men har man Wi-Fi, då kommer den här fyllas på med laddhistorik. Har man inte Wi-Fi, då får man koppla upp sin egen mobiltelefon eller lösa det på annat sätt. Det tycker jag ändå är någonting som CTEK kan fixa. Går vi vidare så har vi scheman här till exempel och här kan man sätta olika scheman. Om man vill till exempel ladda bara nattetid eller någonting när det är billig el så kan man välja det här. Och sen så, om man, så kan man ju naturligtvis sätta flera olika om man vill ladda på natten på tisdagar eller och på natten på torsdagar eller så. Men det är väldigt flexibelt schemaläggning här. Vi har också laddström.
Där väljer vi ju om vi vill ladda så lite som 6 ampere och då blir det ju en väldigt låg effekt till bilen. Eller så kan vi maxa på 16 ampere. Jag laddar just nu i 10 ampere och anledningen att man gör det, det är ju för att inte huvudströmbrytaren ska gå. Jag ska prata lite mer om det här med lastbalansering senare, men det är ju någonting som inte stöds av den här laddboxen. LED-intensitet, så är ju det själva ljuset som sitter på laddboxen här. Så om jag drar upp den till 100 så ska vi se om den, det kanske inte syns nu i ljus. Men den blir helt klart mörkare och nu när jag drar ner den och drar jag upp den igen så lyser den mycket starkare. Den här ledden är också status, visar status. Om den lyser rött så är det någonting som är fel. Visar den blått så håller den på med någon uppdatering eller om man kopplar upp till Bluetooth eller så. Så att den där visar olika färger beroende på vilken status. Om vi kollar vidare i appen så har vi autostart. Det betyder att vi kan bara plugga rätt in så påbörjar laddningen. Den vill vi ju inte ha på om vi använder oss av scheman här i, för att annars kommer autostart att overrida. Så är det så att vi har scheman men vi kommer hem och så måste vi ladda, då kan vi bara klicka i autostart här så kommer bilen börja ladda och ignorera de scheman som finns. Något annat som jag också uppskattar med den här appen är supportfliken som finns här. Här kan vi hitta vanliga frågor som finns, men vi kan också kontakta C-Tech direkt här i appen och vi kan välja en enhet här. Nu börjar det regna så nu blir telefon blöt här, men då kan jag välja min laddbox här och så kan jag skriva vilket problem det är jag har och de har all information om laddboxen från början. Supersmidigt. Så att appen tycker jag faktiskt fungerar riktigt bra. Det som jag hade önskat mer, det är ju som sagt att laddhistoriken och mjukvaruuppdateringar går att göra via Bluetooth. Men det kräver wifi, tyvärr. Men den stora säljpunkten här är ju faktiskt att den är portabel. Så då tycker jag att vi gör så att vi kopplar ur den ur bilen här och rullar upp kabeln. Och nu när vi inte längre laddar med bilen, då är vi ju säkra att kunna plocka bort den från väggen. Vi vill ju absolut aldrig någonsin koppla ur strömmen medan vi laddar bilen. För att det går så extremt mycket hög effekt här så att det blir inte bra. Men nu så drar vi bara ur den här, hakar ur den och så lägger jag den i frunken som jag hade låst tydligen. Ni får låtsas att jag öppnar frunken här. Där vart det bättre. Och sen när jag kommer till jobbet och parkerar på mitt plats här i garaget så är det bara att jag plockar fram Njord Go, ska vi se. Så. Och eftersom den här är portabel så behöver jag ju faktiskt inte köpa någon annan typ av kabel hit heller. Vilket är supersmidigt. Och normalt sett när jag har min Mustang så kan jag hänga den här på en krok här. Men just den här veckan åker jag Volvo. Då behöver jag den här extra längden som finns mellan själva trefasuttaget och laddaren. Så jag får tyvärr lägga den på golvet. Ingen jättesnygg lösning. Men nu kan jag nå hela vägen bak här. Och komma igång med laddningen av bilen. Och så kan jag gå upp och jobba hela dagen och komma tillbaka till en fulladdad bil. Det är så skönt. Men då kanske ni tänker att ja, men varför inte bara köpa en lång trefaskabel? Ni har ju i princip samma sak och kan göra många av de inställningarna som man kan göra på en C-Tech Njord Go idag också. Och så kan det mycket väl vara att du har redan ett trefas sitter på din vägg här och vill ha en enkel lösning för att ladda din elbil. Och då tänker du kanske att ja, men bara köpa en laddkabel då med trefasuttag. De här går ju oftast att justera med olika vänster och olika ampere och tid och sådana saker. Varför bemöda sig med en sån där? Dessutom, den här kostar ju närmare 6 000 kronor. Den där kostar närmare 9 000 kronor. Och då kommer vi till det här med grönt teknikavdraget. För med grönt teknikavdraget så kostar den här närmare 6900 kronor istället. Och 900 kronor för att få en mobilapp där man har ständigt, där man ser liksom sin laddningshistorik. Man kan ställa in alla olika inställningar direkt i telefonen utan att behöva gå ut och göra det på kabeln. Det tycker i alla fall jag att det är värt för enkelhetens skull.
Men då är det vissa grejer som behöver uppfyllas. Som jag sa så är inte det här en giltig installation, för att det måste vara en fast installation när det kommer till grön teknikavdraget. Och det man behöver göra då är att man får köpa en sån här med installation, vilket betyder att det kommer en elektriker, han har med sig den här och så installerar han den här. Och det kan ju vara så enkelt som att ta kontakten och plugga in den i det uttaget som redan finns. Och sen så sätter han upp den på väggen med väggfästet som också följer med. Det är ju två skruvar, sen är det klart. Mycket mer behöver egentligen inte vara, just för att då räknas det som en fast installation. Sen när elektrikern har åkt, om du vill och koppla ur den här eller vad du gör då, det vet ju inte Skatteverket och det vet ju inte elektrikern heller. Så att det är just när elektrikern kommer och pluggar in kabeln och sätter upp den på väggen som gör att det räknas som en fast installation och gör C-Tech Nord Go möjlig för grön teknikavdraget. På flera ställen som man köper den här så finns det ju naturligtvis också möjlighet att beställa en elektriker som sätter in ett trefasuttag. Men ska vi börja med det, då vet jag inte om det nästan är bara enklare att beställa en färdig laddbox. Sidorna som också säljer C-Tech Nord Go erbjuder ju såklart också att en elektriker kommer och faktiskt installerar ett trefasuttag också, om det är så att man behöver ett. Men är det så att man bara funderar på att en laddbox, då skulle jag ju säga att den här lösningen inte är den rätta. Har du inte ett trefasuttag idag, ja, men kolla på en vanlig laddbox då, som är fast, om du inte behöver den här portabiliteten som Nord Go erbjuder. Jag gör så att jag lägger en länk till laddstoppet som är en återförsäljare till C-Tech. Där tycker jag att man har gjort det ganska tydligt vad som ingår och vad som inte ingår, vad som man behöver göra och vad priset blir, si och så. Just när man har sina olika valmöjalternativ där, så att man kan få ett korrekt pris på sin laddbox. Och jag lägger naturligtvis också en länk till C-Techs hemsida där man kan läsa ännu mer om C-Tech Nord Go här i beskrivningen. Så är ni intresserade så gå ner där och kolla. Men i slutändan så tycker jag faktiskt att Nord Go är en faktiskt riktigt trevlig laddbox. Jag har inte haft några som helst problem med den, förutom just det här med att jag inte har någon wifi där jag oftast använder den. Men det är en jättelätt laddbox att bara kunna koppla in och så bara funkar det från början. Jätteskönt. Men det är ju också det att om det är så att man funderar på laddbox, så skulle jag ju inte rekommendera den här installationen om man inte har ett trefasuttag redan. Den här laddboxen är ju verkligen till för dem som är på flera platser och har trefasuttag på flera ställen, så att man kan ta med sig laddboxen. Och istället för att köpa en laddbox här, en laddbox där, en laddbox där, så köper man en laddbox och så har man den och tar med sig i bilen när man är på sina resor och så. För trefasuttag är vanligare än vad man tror. Har man en sån här, då ser man dem på fler ställen än vad man har registrerat tidigare, så att säga. Det gäller ju bara att man tänker sig för, eftersom den här inte är lastbalanserad, så att man vet vilken huvudsäkring man har. Att man inte drar på 16 ampere om det är så att man har en 16 ampere huvudsäkring också, för då finns det risk att den går. Att dra ner den till 10 så att man får 6,4 kilowatt. Det tycker jag är lagom. Och är det så att man laddar över natten många timmar, då kanske man kan dra ner den ännu lägre. Eller dra upp den, eftersom på natten använder man ju sällan särskilt mycket ström hemma. Men det är ju någonting man har bäst koll på själv, tror jag. Men där tror jag att vi ska sätta punkt för den här videon och den här recensionen. Är det så att ni är fortsatt intresserade av C-Tech Nord Go, så finns det länkar i beskrivningen där ni kan läsa mer om laddboxen. Ni kan köpa den och massa annat. Och är det så att ni tyckte om den här recensionen och kanske vill se andra recensioner på andra produkter, så skriv det i kommentarerna och ge den en tumme upp. Och självklart, glöm inte att prenumerera på kanalen för att se fler elbilsvideos om elbilar, laddboxar och allt annat runt omkring. Så får ni ha en fortsatt trevlig dag, så hörs vi i en annan video. Hej på er!